Nervöst. Man undrar så vad det kommer att bli, eller hur? Sannolikt. Det är väl någonting som är likt sanningen. Ja, det ska bli härligt med lite humoristisk humanism nu. Ja. Kära åhörare, Svenska Akademin har beslutat att tilldela årets Nobelpris i litteratur till den svenska författarinnan Astrid Lindgren. Som käkar lemur. Tänk bloopers med djur. Tänk elstängsel, grind och jag även trilla. Var det jag som vann? Mitt koncept, det är en succé. Är en succé. I norr och söder och i ur och skur gör bloopers statsstyr i en diktatur. Gör bloopers med djur. Hitta dum, dumma kreatur.